Jag är förvånansvärt positivt inställd till detta. Hampus och jag har liksom inga problem. Jag kommer välja en person som jobbar minst, och det är ju Yvonne. Jag skiter 10 gånger om dagen. Och tror du att man har några krafter då? Jag tyckte det var sjukt skönt. För att vi alla vill ha ut henne liksom. Jag vet att hon inte väljer mig om jag pratar snällt med henne och är gullig. Allihopa. Som ni vet så går jag hos lärling hos Bazooka, och jag har fått äran att väcka er i hans ställe. Kolla, det funkar inte, ni bara vänder er. Jag är inte Bazooka, så det kommer inte funka där. Nej, jag får kalla upp honom. Göran är ju fortfarande Göran, men han är också Bazooka. Det är namnet de flesta av oss kör med just nu. Morning! Shit, vad suckar jag är. Det funkar inte bra. Jag får gå bredvid i storbondestugan nu. Nu får jag praktisera. Jag tror det var jag som ställde frågan till gruppen. Vad hade ni tagit för namn om ni skulle bli wrestlers? Och Göran direkt där, Bazooka. Och det var ju klockrent på honom. Nu är det ju inte lång tid innan Gutta kommer, och vi har lite småpul kvar. Bastun har det gått väldigt bra med. De har ju verkligen jobbat på trots ur och skur och blåst. Den är röken på plats. Oj! Åh, vad bra! Det svåraste denna veckan har ju varit rökarna. Vi visste inte riktigt var de skulle stå i, och ritningen var lite svår att förstå och sådär. Och så har det ju då dessutom regnat. Det har känts jättebra att vara gårdsguss denna vecka. Jag var lite nervös innan för att de andra var ju väldigt emot Sara-Marie. Guttis på ingång! Men jag tror faktiskt att eftersom att de är så glada i mig och tycker om mig så mycket, så att då har jag kunnat blicka dem lite. Varför står ni där och trycker? Har ni inget att göra? Jag vill bara prata med storbonden nu först. Som vanligt. Yes. Här har vi det eminenta trädgårdslandet. Ja, här har det rensats ogräs. De har gallrat och försökt ge sig på kupning lite längre bort där. Men när man ser det här nu, då undrar man Lilian, är det samma land som jag såg när jag var här förra gången? Nej, det är det inte. Det är ett uppstädat land. Ja, det är en väldig skillnad. Ja, visst är det. Jag är nöjd här. Yes. Jag har varit storbonde den här veckan och det har inte varit jättelätt. Jag skulle gärna ha gjort det under andra förutsättningar. Alltså, början av veckan var jävligt svår att få ihop det. Men jag måste säga att det har verkligen, vi har rott det i land den här gången också. Jag är jävligt stolt över alla. Ja, du gutta, här står den. Bazookan, som den heter. Varför då? För att det är Bazooka som har varit huvudmannen för bygget. Och vem är Bazooka? Det är Göran, han har blivit Bazooka. För att? Han har sitt jävla krut i det här, alltså. Det har varit helt otrolig. Det kommer bli skitbra det här. Det är bra. Jag tror det. Du är säker på det? Jag hoppas det. Jag har aldrig byggt en bastu, men jag ser en halv bastu framför mig. Så att den är godkänd, hoppas jag. Jaha? Ja, det var fint. Och hönorna verkar inte bli snurriga huvud av det där. De fattar inte vad de tittar på. De fattar inte? Nej.
Det är inspirerat av tuppen kan man säga. Okej. Ja. Jag skulle säga att veckans lättaste uppdrag var att måla. Jag har målat mycket i mina dagar. Det är de stora byggena som är liksom utmaningen varenda vecka. Ja. Så varmröken då. Då ska det leda ett rör till denna. Och att det var viktigt att den skulle stå på en sluttning. Har du murat någon gång i ditt liv? Aldrig i hela mitt liv. Och jag kan lova att det är ingen annan heller. För dina kompisar som har gjort det heller. Nej, de har inte gjort det. Ja, ja. Det är som det är. Yes. Är vi nervösa? Inte ett dugg. Nej, vi vet ju inte vad belöningen är. Så man vet ju inte vad man riskerar. Vi har det rätt så bra som vi har. Mm. Vi har kött, vi har mjölk, vi har ägg. Så att näringsmässigt så klarar vi oss. Vi ska hämta korvarna och gå till traktorn. Men det är klart att det vore ju ett lyft för gruppen och klara någonting gemensamt. Jag tror att vi behöver det. Hej på er en allihopa. Hallå. Hej. Läget? Bra. Det är bra. Jag ser att jag har ett nytt ansikte. Anton. Yes, gutta. Känns det bra? Det känns enastående. Enastående? Minst sagt. Jätteskönt. Okej. Okay. Ett uppdrag den här veckan, det var att ni skulle göra isterband. Ja. Ja, det är bra. Det kan gå tillbaka. Det ser ut som isterband. Det luktar som isterband. Och det smakar isterband. Bra. Ett annat uppdrag den här veckan. Det är era trädgårdsland. Som ni bara lämnat vind för våg. Jag har ju tittat på det där. Och det är så att man kan ju inte tro att det är samma land överhuvudtaget nu. Det är helt sjukt vilken skillnad det har varit. Bastuprojektet. Som ju var ett projekt som vi har delat upp. Det finns två väggar uppsatta. Och det var det som var kravet. När vi stod där ute på gården och Gutta skulle börja bedöma våra arbeten. Det var först då som nervositeten slog tag i mig. Vi hade ett målningsprojekt på farmen. Jag har aldrig sett något liknande. Nej, det ser jättekul ut. Absolut. Men när han började berömma så var det liksom att jag fick vingar. Jag blev superglad. Då har vi bara ett projekt kvar. Och det var att ni skulle bygga två stycken rökar. Alltså jag tycker att han står precis på planmark, de här två rökarna. Det är ju ingen höjdskillnad nästan överhuvudtaget. Okej. Okay. Vad sa Pernilla om just det här med placeringen av röken? Hon visade där smultrorna var. Och sen har inte vi fått någon mer information om jag ska vara helt ärlig. Alltså, nej. Pernilla, du kommer inte ihåg att jag pekade specifikt att här uppe ska kallröken stå och där nere ska varmröken stå. Och jag fick, det jag tänkte var lutningen, men jag tänkte att det var kanske inte just specifikt just där. Varför tror du att jag pekar där om jag inte menar där? Ja, jag uppfattade det så. Och jag vet att han pekade på att den skulle stå där, men när jag berättade det för de andra som skulle bygga, då tyckte de att inte vi skulle bygga den där för det fanns ett smultronställe. Om jag pekar på någonting eller visar någonting, då är det ju där jag menar. Jag menar ju inte där borta. Nej. Det var första gången som jag tyckte det kändes jobbigt. Så här är det. Jag tycker att framförallt den här omvandlingen som trädgårdslandet har gjort ifrån fullständig djungel till ett skitsnyggt trädgårdsland. Det är värt mera än de där petitesserna jag pratar om. Så att jag godkänner. Ja. Yes! Jag kan inte fatta liksom att man kan bli så glad av någonting som en liten farbror säger. Liksom. Jag vet inte vad det är som händer med en här, men jag älskar Gutta. Han är jättesnäll. Belöningar för det här nu är någonting som jag vet att ni har saknat. En boll. En boll. Socker, mjöl och en surdeg. Yes! Åh gud, så bra. Och sen är det ju så här då på farmen att om jag tycker att ni har gjort något extra bra. Och det tycker jag nog ni har gjort den här veckan trots allt. Så att, vad kan man få på farmen om man har varit extra, extra duktig? Godis. Belöning. En öl. En nyckel.
Och vad går den till då? Kan det vara ett syndaskåp? Är det ett syndaskåp? Är det ett godisskåp? Numera så heter det syndarummet. Jaså! Oh! Förhoppningsvis så kan det vara en bärs eller två. Det här har varit så jävla nice. Eller ett glas rött. Oh. Ni får inte öppna dörren förrän andra kämpevalet är gjort. Okej. Okay. Jag är så nyfiken. Helst skulle jag vilja smyga in där nu liksom innan någon annan ser det och bara titta vad det är. Det kanske finns godis. Syns vi om några dagar igen. Njutningssaker. Hallå alla! Nej, jag blir så förbannad på folk som ljuger så fy fan. Kämpeval och ja, jag är inte nervös av att Yvonne ska välja mig. Väljer Yvonne mig så blir säcken, det vet hon, och då åker hon hem med huvud före. Men gör som du känner, men så tänker jag att du måste berätta för dig, så vet du det, att det är okej utifrån. Stämningen på gården just nu är ju ganska bra. Jag har pratat med folk runt omkring och de tycker ju naturligtvis att det är tråkigt att jag blev vald till första kämpe då. Det var ju synd att de valde mig på lögner, alltså Sara Marie. Jag tänkte det är bra för dig att veta hur landet ligger, liksom, hur man känner. Nej, precis, men jag tror jag har en klar uppfattning om vad jag ska göra. Ja. Men det kan ju ändras, det vet man aldrig. Vi får se vad som händer här under dagen. Jag tror faktiskt att tjejerna är nervösa, för man vet ju aldrig egentligen vad som händer på farmen. Man har ju blivit förvånad både en och två gånger. Det här spelet, det har inga regler. Nej, det är det enda man vet. Att det, man vet ingenting vad som händer på farmen. Och särskilt lite med Yvonne, för hon vänder ju på en femöring. Så att råkar hon bli sur på någon precis innan, då minsann kan det nog vara den som råkar vara i skottlinjen. Ja, jag känner mig trygg. Ja, det är bra. Ja, det är väl aldrig roligt att fatta såna här beslut. Grunderna är ju helt raka och ärliga och det är ingen knivhugg i ryggen eller skitsnackprat i mina argument för att välja den här personen. Hej, what's up, maestro? Hallå! Tjena! Sitter något trycker här? Det är ingen som jobbar. Nej, vi väntar på dig. Jobbat färdigt. Trevligt. Ser väldigt gemikligt ut. Ja. Så ser vi kan ändra på det. Vi syns upp i ladan. Okej. Okay. Det här är ju en kanon tjej och... Ja, men det måste bli någon. Jag har ingen nervositet överhuvudtaget över andra kämpevalet. Jag tror egentligen inte att någon är svinnervös för Yvonnes val idag. Så jag tror det är mer är Yvonne som är nervös än vi andra. Hallå alla! Hallå! Hur är det med er? Bra. Sara Marie, du valde Yvonne som första kämpen. Varför då? Ja, för att jag tycker att Yvonne har varit med alldeles för länge utan att göra riktigt lika mycket som oss andra i gruppen. Och jag tycker hon sover mycket. Hon är lat, eller? Jag säger inte att hon är lat, men jag säger att hon hjälper till minst av alla. Fast i min bok, om man sover mycket, inte hjälper till. I min bok är det lat. Ja, men enligt henne så är hon ju sjuk, men då kan hon ju åka till sjukhuset istället för att vara på farmen. Yvonne? Ja, herregud. Jag har varit med på alla uppdragen. Jag har snickrat, jag har spikat, jag har burit, jag har sågat, jag har yxat. Jag menar, jag fattar inte det här skitsnacket. Jag förstår inte vad de... Ni andra, vad tycker ni? Har jag legat mest på loftet eller har jag jobbat eller... Säg något då! Ja, jag är den enda som riktigt säger... Ja, men du sa till mig igår och låsa in hönorna. Jag bara, jaha, men ska inte jag gå och lägga mig? Liksom... Det var inte igår. Förrgår stängde jag in hönorna själv. Igår var det.
Du då? Kan du vara ärlig och säga, har jag varit lat? Jag tycker inte att Yvonne har varit lat. Men sen så har Yvonne haft problem här med sin mage och så. Och det har jag full respekt för. Mm. Hur tänker du, Yvonne? Kring Anders kämpevalet? Ja, jag har inga onda eller hårda eller elaka ord att säga, men hade jag kunnat välja Sara Marie så hade jag gjort det utan att blinka. Det förstår vi alla. Mm. Jag har känt Anderskämpen kortast tiden. Så jag har valt Sofie. Sofie, det betyder att det är du som väljer tvekamp. Det är styrka, det är teknik, det är kunskap. Yvonne, Sofie, ni är inte längre farmare. Ni nu kämpar. Packa era saker. I natt sover ni i kämpastugan. Yes. Det är klart att man hoppas ända in i det sista att det inte ska bli en själv som blir utvald till andra kämpe. Kära farmare, det var allt. Ni kan öppna syndarummet. Där finns en liten överraskning. Det känns som att... Men det känns ändå helt okej. Jag är nog nästan mer taggad än ledsen av hennes val. Det är konstigt att jag är så lat. Jag fattar liksom inte. Jag har till och med varit och plockat svamp åt er när jag har gjort mina dagssysslor. Jag sa aldrig att du var lat. Det var Paolo som sa det. Jag sa inte att du var lat. Men jag tycker att du jobbar minst av alla. Ja, men hur fan kan du säga det när jag jobbar upp och mjölka och sen gjort uppdragen hela dagarna? Hur kan du påstå och sitta och säga att jag inte har jobbat? Vill du ha ett svar, va? Eller? Ja, tack. Jo, för att jag tycker att vi andra gör mycket mer. Jag har varit med och arbetat på alla uppdrag. Minst. Jag har inte gått ifrån. Nej. Men du har inte jobbat lika hårt som alla andra. Men det har jag väl. Okej, men om det är din sanning så är den sann för dig. Helt otroligt. Hur fan kan du påstå att jag inte har jobbat lika hårt? Det är ju en bedömning jag har gjort för att jag har jobbat med de andra och jag har jobbat med dig. Men lär dig då att göra rätta bedömningar. Mina vänner, jag kommer lämna bordet nu för att jag kommer ingenstans med det här. Så att vi ses i syndarummet för de som vill. Yvonne har ett sätt att när hon har bestämt sig för att hon är liksom förbannad eller att hon har ju bestämt sig att jag är djävulen nu. Då spelar det ingen roll vad jag säger för hon väntar bara på någonting att explodera på mig över. Av oklar anledning faktiskt. Jag blir så förbannad på folk som ljuger så fy fan. Tack för mig. Jag är en sån människa som inte är så långsur. Men jag har aldrig varit med om en sån falsk, hemsk tjej alltså. Eller kvinna överhuvudtaget. Det känns skittråkigt att behöva tänka på att jag kanske inte kommer att vara kvar här imorgon. Och att Yvonne kommer komma tillbaka till farmen. Det känns förjävligt. Jag är ju verkligen här för att vinna. Så att jag går ut så här tidigt i tävlingen känns som ett stort misslyckande. Sofie tog det bra. Hon hade känt det på sig att det blir hon. Att det är ju den sist som kommer in som först som åker ut. Finns det ingenting som oroar mig inför tävlingen imorgon? Det är onödigt att såsa upp sig själv. Det vinner man ingenting på. Det är bättre att hålla sig lugn och avslappnad. Hej då! Hej då, hjärtat! Lycka till, vi ses imorgon. Ja, det gör vi. Så gott. Ja, så bra. Hej då! Att lämna farmen kändes ju jättekonstigt, speciellt när det var så god mat idag. Isterband och potatismos. Det är ju riktig festmåltid. Jag ser fram emot att komma tillbaka på farmen, för nu börjar det bli roligt. Nu har vi ju gjort alla grova arbeten. Och sen så är det ju mycket kanske bak och laga mat och sticka och virka och sy. Och... Så det ser jag ju fram emot att få vara med om. Alla vill ha hem Yvonne, så är det bara. Och det känns nästan mer som att jag har blivit vald att göra det av alla än att jag har blivit en kämpe. Alla är på min sida. Alltså det kommer jag ju känna på tinget imorgon. Ingen vill ha kvar henne på farmen. På ett sätt känns det ganska gött att vara i kämpestugan för att man är ju så tätt in på varandra, ett stort gäng. Så det kan vara ganska skönt att få lite egen tid. Men det är klart att det kommer att kännas sjukt ensamt och konstigt.
daiquiris. Fan vad kul. Frukt, sprit, berusning. Take a load off Fanny, tänkte jag. Yes, det gör vi. Inte varje dag man sminkar sig med kol och får rödfärg och skokräm. Alltså, det var fantastiskt. Jag har lustat efter att berusa mig. Ja, jag vill ha det. Vi känner din kropp emot min. Nu skålar vi! Vi skålar för... För Farmen 2016. För Farmen 2016. Jag ber redan min lever. Sprit, rom, Coca-Cola, socker. Jag måste säga att det var ett av Farmens hittills bästa ögonblick. Pekleken, den är bra. Vem kommer bli fullast ikväll? 1, 2, 3. Jag tål ju ingenting. Jag är inte van vid att dricka överhuvudtaget, så jag blir ju liksom påverkad bara av att se flaskorna. Men det var så roligt. Vem har haft sex på det konstigaste stället? Ja, det är bazooka. Han har gjort mycket. Är det pikebuss eller? På fan. Åh nej, gud, vem har inte sett pikebuss? Tänk nu när jag fyller polisen tom. Nej, jag skojar. Jag skämtar. Ska tänka om det här med. Hur kul är det att ha fest på Farmen? Det är liksom... det går inte att förklara, för det är så jävla roligt. Jag är så jävla glad för det. Jag har faktiskt trosor på mig idag. Jag är så jävla taggad! Oj. Vi får smaka lite till. Det är roligt med det här. Ja, alltså min gårdsguss... Ja, det råder ju inget tvivel om att hon gärna förfriskar sig. Vill du sockertrippa då? Vad är detta? Pernilla såg till att sopa i sig några stycken ganska snabbt. På 2 minuter så man liksom köps! Gå från 0 till 100 ungefär på... Så är det sagt, va? Jag älskar er alla! Vi älskar, alla älskar dig! Hon blir väldigt öppen av att dricka alkohol. Jag tycker det är så mysigt! Äntligen så får vi liksom... En puss. Och då är det bara att köra botten upp. Vad tycker ni om att ta lite nakenbad? Somebody burn the beans. Vad fan är det här då? Oh, high five, high five. High five. Hur är det att vara i stugan? Det är ju inte sådär jättekul, måste jag säga. Det är ju roligare att vara med de andra. Ingen vill ha tillbaka Yvonne till Farmen. Det känns lite som att jag är utvald för att skicka hem henne. Just nu så känner jag mig faktiskt inte alls nervös. Utan jag är mer bara mer så här, tävlingsinriktad, jävligt fokuserad och inställd på att jag fan ska sopa banan med Yvonne och verkligen komma tillbaka till Farmen. Oavsett så är jag jävligt, jävligt peppad och ska fan ta hem den här jävla skiten alltså. Nu är det bara att vänta och se vad som händer. Over and out. Varning, storbonden. August. Mm. Är ni på gång? Nej. Ja, vi kommer in om ett tag. Ja, det är bra. Mm. Har du sovit bak? Ja, det har jag. Mm. Du då? Bakis? Jag vet inte. Kanske lite. Idag ska vi stå och se på när Yvonne sätter sin sista potatis på Farmen. Ja, just det. Ingen kommer att vara gladare än jag. God morgon, Anton. Sepp, han bor. Vad skönt att sova med lite buzz. Du vet, så full som Pernilla blev igår. Det är just det jag hatar med alkohol, vad det gör med människor. Mm. Jag måste säga, jag älskar er alla! Pernilla är nog ganska trött idag. Fast sen samtidigt, det var ju ingen större mängd hon drack. Så att det borde ju gå ur kroppen ganska fort.
Men hur kan det komma sig? Och jag har fullt med skor i hallen. Och i morse när vi gick in för att väcka Pernilla så saknade hon byxor. Men vad jobbigt att du har tappat bort sina byxor. Men de måste ju vara inne. Vi får se helt enkelt hur hon mår här. Allt eftersom dagen går. Vi har använt hinkar när vi har gjort det här. Stått med hink 10 liter åt gången. Det här är riktigt hulkigt av dig. I told you you needed me. Yeah, I knew I needed you. Anton har ju dragit in här som en muskulär vilvervind bara. Du är så stark, Anton. Han är ju survivor man. Han kan ju fan allt. Alltså, han kan koka soppa på en spik. Spiksoppa på riktigt liksom. Han är helt otrolig. Om det blir någon form av energiskifte så tror jag att det kommer ske på den manliga sidan. Lyckas jag någonsin sett en människa göra? Jag tror att Robin känner sig sjukt hotad. Fredrik sticker väl inte under stolen heller om att han tycker det är jobbigt om det kommer in någon som är liksom fysiskt överlägsen honom. Anton, you're the man. Thank you. Very happy to have you on my farm. De har ju insett att de har fått in Alfa Anton, så att det är ju definitivt ett hot för deras del. Jesus. Vi har fått en ny kille in här på farmen vid namn Anton. Han lägger lite engelska uttryck ibland. Rätt ofta. Hey, you sexy fucks. Ja. Det är vardagliga grejer. Hörru, you sneaky fuck. Det kan vara... Pass me the milk. Eller... What's up, beautiful? Eller... Somebody burnt the beans today. Sweet beans. Sweet beans. Ja, de engelska uttrycken, vi förstår ju dem, det gör vi. Men vi är kanske inte lika bra på att uttrycka oss på det sättet. Det går inte. Vi kan inte komma upp i den nivån. Just knåd that shit. Just knåd it. Vi fixar inte det. Nej. Yes! Number one about the bush rules. Always extremely perfect. Light is better, baby. All you could ever need, butter beans. All you could ever need. Natten har faktiskt varit bättre än förväntat. Pressen har släppt liksom, men nu vet jag ju om att jag kommer gå upp i kamp. God morgon. God morgon. Ska vi sätta oss och snacka? Ja, visst. Jag känner mig sjukt lugn faktiskt. Jag känner mig ganska säker på grenen som jag har valt. Och jag tror inte att jag kan göra så mycket mer just nu. Hur kändes någon valde dig igår? Har du väntat eller? Jag tycker det var en ganska tråkig motivering. Att hon inte har känt mig lika mycket. Hon säger väl att hon gillar de andra tjejerna mer än mig, helt enkelt. Hur känns det? Jag gillar inte Yvonne, så att det rör mig inte i ryggen. Du har ju tre trekamper. Du har teknik, du har styrka och kunskap. Hur tänker du med de olika trekamperna? Alltså jag har ju sett Yvonne med yxan och hon är jävligt duktig. Hon kan bli ganska svår där. Och säcken har jag ju, ligger jag i underläge eftersom hon är tyngre än mig. Så jag har faktiskt valt att köra på husförhöret. Det var faktiskt inte så svårt att välja tvekamp. Jag vet ju att Yvonne inte har pluggat någonting sedan hon kom hit. Det är klart att hon kanske sitter på jättemycket kunskap. Hon är ändå typ 60 bast liksom. Men jag tror inte att hon vet allting som står i bondepraktiken. Ja, ikväll då möter du Yvonne i husförhöret. Yes. Lycka till. Jag kommer förmodligen vara sjukt nervös innan jag går in i tinget och bara försöka tänka att okej, ta det lugnt nu och inte försöka tänka på att det är en tävling och alla sitter och tittar på. För det är lätt att när man blir för nervös att man
få blackout och tappa bort allt man kan. Hallå! Hallå! Är du anständig? Ja. Ska vi snacka lite? Yes, jag tar på mig jackan. Ja, att inte jag får välja tvekamp, det är ju liksom inget bra. Jag är inte nervös. Jag är stark. Jag är psykiskt och fysiskt stark. Varför tror du att du sitter här då? I kämpestugan? Jag sitter här för att det är en person som inte tycker om mig. Hon vill bli av med mig. Kommer hon bli av med dig då? Det får vi se. Det är du inte här. Vad tror du hon tänker där borta i andra stugan då? Hon kommer ju att välja husförhöret. Ja, det finns inget annat alternativ för henne. Sofie, hon har valt kunskap. Ja, det är bondepraktiken. Det var inte konstigt att Sofie valde kunskap. Jag menar, hon har ju sett att jag har styrkan. Så det, hon har ju valt för sin egen skull. Så får vi se hur långt det bär. Jag förlitar mig på mina kunskaper som jag skaffat mig under åren naturligtvis och det jag har lärt mig på farmen. Mina chanser är ju för det första 50-50. Men ska jag lägga till mina år som erfaren människa och hoppa runt jorden och levt som jag har gjort det och sopa i matta med henne. Ikväll får vi se hur det blir. Tack. Lycka till. Tack. Jag ska göra allt vad jag kan för att komma tillbaka för jag känner mig inte färdig här. Oj. Vad fan är här då? Ska vi öppna? Står det något på andra sidan? Nej. Sörgårdare, det är dags för... Det är dags för er att gå till tinget. Ni ska bege er dit i skymningen och där börjar också er väg mot farmen. Oh, high five för det. Till tinget idag. Jag funderar på, så jag går så här. Som en ståltupp. Eller ska jag gå lite mer så här? Ja, men den där var bra. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Jag är verkligen en tävlingsmänniska. Välkomna till tinget. Jag ska göra allt jag kan för att komma tillbaka. Jag tycker det ska bli skitspännande att gå upp i ting för första gången. Jag hoppas ju att jag kommer få stanna kvar och få grit fler gånger. Jag är verkligen en tävlingsmänniska och ser mig som vinnare av farmen. Jag är inte nervös. Mina chanser att vinna i tinget idag, de är väl 75% som jag har åren på nacken och jag har lite mer livserfarenhet. Det är det jag hoppas på då. Alltid varit en tävlingsmänniska. Jag tycker om att tävla. Jag ska göra allt vad jag kan för att komma tillbaka för jag känner mig inte färdig här. Kära farmare, sjukt snygga de måste jag säga. Det räv åkt fram där, sa Marie. Läppstift också. Mm. Hur har du lyckats med det? Ja, en kvinna har sina knep. Lite fal och rödfärg och en liten klick vaselin gör susen. Okej, okay, snyggt vart i alla fall. Och Robin... Vad händer? Ja, just det, hål på knäna. Alla andra har lyckats klä upp sig. Vad har du gjort? Du har gjort rocker. Hål på knäna. Jag är en punkrockare. Ja, du är punkrockare. Ja, okay, rebell. Anton, du har ju kommit in sist här i gänget. Hur upplever du det? Nej, jag kan inte klaga på någonting faktiskt. Jag tycker det har varit väldigt smooth eller så. Fredrik, vad tycker du om den nya farmaren? Är han lika värdig farmare som ni är övriga? Det brukar alltid vara en diskussion där. Så länge han jobbar lika hårt som oss andra och kämpar hårt för uppdragen och drar åt samma håll så är det klart att han är en farmare. Tre kämpar har ju fått lämna farmen. Utan att få återse den igen. Snart är det dags för två kämpar till att göra upp. Vad tror ni om fighten? Jag tror och hoppas att Sofie kommer vinna över henne överlägset.
Jag vill helst att Yvonne lämnar farmen omgående. Alltså hon är explosiv. Man får inte vara i radien av hennes ilska. Och tyvärr har jag omedvetet befunnit mig i den. Ja, dags att ta reda på vem som kommer tillbaka. Vi tar in kämparna. Välkomna till tinget. Tackar. Sofie, nervös? Nej, faktiskt inte. Jag känner mig kolugn. Yvonne? Samma. Jag känner mig kolugn. Vilken tvekamp har du valt, Sofie? Jag har valt husförhöret. Reglerna är enkla. Frågan ni kommer få handlar om farmen, grödorna som växer där och djuren som bor där. Först inte fem rätt. Vinner och får stanna kvar på farmen. Har ni förstått? Yes. Bra. Då kör vi. Fråga nummer ett. I bänken framför er ligger axet från en gröda. Vilket svenskt sädelslag är det? Varsågod, öppna. Yvonne, kan jag få ditt svar? Råg. Sofie? Jag har svarat korn. Redan nu skiljer era svar sig åt och rätt svar är korn. Vad kallas en grishona som ännu inte fött kultingar? Yvonne, kan jag få ditt svar? Sugga. Sofie? Jag har svarat gylta. Rätt svar är gylta. 2-0 till Sofie. Nästa fråga är. I bänken ligger tre grödor. Vilka är de? Jag vill att ni skriver nummer och vad de heter. Ni måste ha rätt på alla tre för att få den här poängen. Vad är ditt svar, Yvonne? Bladsallad, rödbeta och lipsticka. Sofie? Jag har svarat mangold, gulbeta och majrova. Sofie? Du har rätt på alla tre. Först inte fem har vunnit och just nu står det 3-0 till Sofie. Er lilla häst på farmen är en kaspisk häst. Varifrån kommer rasen? Yvonne? Persien. Iran. Jag har också skrivit Iran. Iran är rätt svar. Båda för poäng, 4-1. Först inte fem har vunnit. I bänken framför er finns en skål. I skålen ligger ett djurfoder. Vilket djur ska ha fodret? Yvonne? Kalv. Sofie? Jag har svarat gris. Sofie, om du har rätt nu så har du vunnit. Och rätt svar är gris. Grattis. Tack. Grattis. Det betyder att du är kvar på farmen och du får lämna oss. Ni kan komma ner och ta farväl av Yvonne och gratulera Sofie. Bra kämpat. Just nu så känns det ingen besvärligt alls. Jag känner mig lättad faktiskt. Det har varit 4 fruktansvärda veckor. Jag hade gärna kunnat varit kvar längre om inte Sara Marie hade funnits här. För hon har ju gjort livet surt den sista tiden. Men hon var tydligen rädd för mig. Så hon ville göra allt för att få bort mig. Och det har hon ju lyckats med nu då. Kära farmare, det var allt. Då kan ni återvända till farmen. Hejdå! Yes, vi syns. Ja, Yvonne, tyvärr så förlorar du.
Du har en sista uppgift kvar här att göra på farmen. Och det är att utnämna nästa vecka storbonde. Det ska jag göra med glädje. Tack för att jag fick vara med. Jag lämnar farmen med känslan om att det finns mer att utföra på farmen. Genom det här valet så kommer jag kunna påverka vissa personer. Ge igen på något sätt. Och det känns ju jätteskönt. Jag var ju jävligt kaxig innan och sa till Paolo att jag skulle utklassa Yvonne, vilket jag gjorde. Jag är jävligt nöjd i alla fall. Det känns typ som att jag har vunnit 1 miljon på lotto eller någonting. Eller som att jag redan har tagit hem hela farmen. Men det är ju lite kvar. Jag skulle jättegärna att vi bara höjer våra glas för det här fantastiska brödet. Men någonting ännu mer fantastiskt att vi faktiskt fick tillbaka Sofie. Så skål! Och välkommen tillbaka. Idag har det varit som julafton för mig. Första myspyspresenten innan dopparedagen var att jag fick välja Yvonne. Och nu så fick jag min stora julklapp och det var att Sofie fick komma hem och att Yvonne stack åt helvete härifrån. Jag behöver din balans för min produktivitet. Don't worry, I'm back. Kick your balance, buddy. The hard way. Stämningen är hög. Högre än Bob Marleys sällskap. Det är ganska behagligt att bli av med den destruktiva delen i vårt lilla samhälle. Nu blir det lugnt på gården igen. Mer positiva tillrop kanske. Och ingen som hugger direkt. Till alla goa farmare, ni vet vilka ni är. Det har varit en lärorik tid. Jag har en gång för alla lärt mig en sak. Lita bara på dig själv. Den jag har valt till storbonde är rak och ärlig, ser när orättvisor sker och kan avvärja dem. Tack för några goa veckor på farmen. Välkomna till tinget. Tack, Paolo. Ni är inte längre sörgårdare. Ni är numera kämpar. Men för att ni ska kunna flytta ut till er kämpestuga så måste ni bygga klart den. Om en vecka så syns vi här igen. När ni lämnar tinget den gången kommer en av er vara storbonde. Lycka till. Tack. Alltså, du är inte dum att förklara med mig. You are fucked. Now you're gonna get some big in your butt. Hur kan ni bo i detta äckel? Ni kan ju för fan bli sjuka av det här. Det var bland det jävligaste jag sett. Det här var en kalla knulle.